Mikael Renberg, har inte han gjort sitt i landslaget, undrar Rickard Lavonen. Nej, Rickard Lavonen får nog ta och tänka om, tror jag. Hur menar ni då? Han är skitbra. Hur skulle du beskriva honom som spelare? Jobbar häcken av sig, tar rygg på mig, grabbar får ni bra varvtider. Han går alltid in i trafiken. Är du beredd att smutsa ner näsan lite grann, som man säger. Så att Micke Renberg tycker jag är en riktigt klassisk power forward som har dragits med skador i 2 års tid och nu verkar han fräsch och hungrig, så han ska spela. Ålder, pressbetyg, det är ett strunt samma. De bästa ska köra. Tempot, hur tror du han hanterar det? Det är inga konstigheter för han, utan det är 110 hela tiden för honom. Micke är ju, fick ju tillfälle att spela med honom också 98 under VM. Han är en kille som drar med sig folk. Så är det bara. Han har också såna här mörka ögon. Han är en som står i omklädningsrummet och bara stampar med benen. Så här hela tiden igång. Vill driva på, klappa folk på benskydden hela tiden. Runt om, drar med sig i båset. Han är inte så snäll som man säger på intervjuat här. Ja, mitt fel, det där, använda klubban och så vidare. Det är bara... Micke är ingen som den aldrig kommer att stängs sättet. Av så bara sticker hona ut direkt. Ja, han försöker. Det där är bara ett spel för galleriet. Mm. Det finns en mörk sida av Micke Renberg. Ja, så kommer nästan in på det, men vi tar en ljus sida. Johan och Micke vann ju VM-guld 1998. Berätta buckelhistorien om Renberg, vad hände där? Ja, han var ju helt tokig, vet du. När den där bucklan, när Sundin hade höjt den där pokalen då, så gick den runt allihop och fick ju känna och gosa lite med den där då. Och sen bara... Sen bara försvann den. Det är min! Ja. Det ska jag ha! Här jävlat min pokal det här, sa han. Ja. På pitmål. Ja, men han, det var så där. Och sen helt plötsligt var pokalen borta. Karjäveln hade packat med den i trunken. Nej. Upp till Piteå. Han snodde med sig den dit. Han gjorde inte som Jocken när han kokade korv igen. Nej. Och det var jag glad för. Då hade de packat med den dit. Och du vet, jag traskade upp till Pajala. Tog emot hyllningar av Pajala-befolkningen. Blev det hedersmedborgare också, eller? Ja, om man kan bli det. Statsnyckeln. Ungefär statsnyckeln. Men då fick jag dit pokalen. Så Micke stal den till Piteå. Det var en tidning, en Norrbottens tidning, som tog den då. Så fick jag den till Pajala. Så det var lite roligt att få den dit då. Mm. Kul för er där uppe i norr. Absolut. Kul att det är någonting som är roligt att reposta. Ja, absolut.